Det börjar bli mörkt. Den lilla ugglan är sömnig och förbereder sig för sängen. Men vänta, vad är det för ljud? Vad kan det vara för något? Titta, det är en cirkus. Cirkusdjuren är också sömniga. Vill du släcka ljuset? Godnatt, lilla björn. Sov gott, kära lejon. Godnatt, små loppor. Natti natti, kära elefant.
Godnatt, lilla orm. Sov gott, lilla kanin. Lilla säl. Sådär ja, nu sover alla. Men den lilla ugglan då? Hon sover redan. Hon drömmer om cirkusen. Nåväl, detta kan bara betyda det är din tur att gå till sängs. Natti, natti. Och glöm inte att släcka ljuset.